Tjolupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag försöker hålla ihop mitt tal helt enkelt. Det är en liten sak bra, så därför. Men jag kan inte gå in på vad som händer. Men det är helt okej. Man lever livet helt enkelt. Idag så vill jag tänka att testa iste. Såhär. Med smak av persika. Gick på 9,90 på Coop, så typ 11 spänn. Kör vi. Den här var ju jättegod. Jag rekommenderar den faktiskt, det gör jag. Till ni behöver, om ni vill testa den så testa den. Det är bra. Betygssättning på 0-10. Ja, kan vara 8, men han var kall, god en 10, så att. Men den kan ändå få en stark 8 av 10 faktiskt, så att yes. Jag hoppas att ni gillar en bil och testa IT, så syns vi nästa video. Tja.